Välkomna hit. Väldigt roligt att se så många här. Idag är det den 9 november. Och det är exakt 84 år sedan den så kallade kristallnatten. Natten mellan den 9 och 10 november 1938. Ett mer rättvisande namn är novemberpogromen, som ju pågick i Tyskland och Österrike mellan den 7 och 13 november 1938. Det kan vara värt att tänka på upprinnelsen. En 17-årig, ung, förtvivlad flykting sköt en tysk diplomat. Pojken var en av flera tusen tyska, men polskfödda judar som av de tyska nazisterna hade deporterats från Tyskland till Polen i slutet av oktober 1938. När de polska myndigheterna vägrade att ta emot flyktingarna hamnade de omkring 17 000 fördrivna under svåra förhållanden i ett ingenmansland vid den tysk-polska gränsen. Den här unge flyktingens mord på den tyske diplomaten, det blev en förevändning för den tyska nazistregimen att genomföra en stor våldsaktion mot judar i Tyskland och Österrike. Det här var drygt ett halvår efter att Österrike hade annekterats av Tyskland i mars 1938 och ett knappt år innan Nazityskland inledde andra världskriget genom invasionen av Polen i september 1939. Den här natten mellan den 9 och 10 november 1938 brändes och förstördes över 1400 synagoger och bönehus. Omkring 7500 judiska butiker fick skyltfönstren krossade och butikerna plundrades. Även judiska bostäder vandaliserades och judar misshandlades och mördades. Man säger att omkring 400 judar mördades under natten 9 till 10 november. Och totalt beräknas antalet dödsoffer för den här novemberpogromen till åtminstone 1500. Efter pogromen så gav de nazityska regeringen judarna skulden för händelsen. De tvingades betala ett kollektivt skadestånd på 1 miljard mark till den tyska staten. Och de drabbade affärsinnehavarna tvingades också sopa och rensa upp efter förödelsen. 84 år är ju länge sedan. Men jag tror att många av oss kan känna att det blåser en ganska kall vind just nu. Nästan som ett eko från 1938. Visst, mycket annorlunda. Men vi ser många oroande tecken i världen. Vi ser flyktingströmmar som världssamfundet inte kan hantera. Vi ser Putins invasion av och sen snart ett år urskillningslösa mördande av människorna i Ukraina. Vi kan tänka på stormningen av Kapitolium i Washington som utfördes av människor som vägrade acceptera resultatet av ett demokratiskt val och vars konspiratoriska världsbild blivit nu en etablerad del av det politiska etablissemanget i USA. Tillväxten av auktoritära regimer också i vårt närområde, medan antalet verkliga demokratier i världen minskar. Och här hemma, ett Sverige på väg in i kärnvapenalliansen NATO och en ny regering som i sin första budget minimerar antalet kvotflyktingar och minskar stödet för kulturen. Stiftelsen Torgny Segerstedts minne har nu funnits i 26 år.
Och när tankarna på en stiftelse för att arbeta i Torgny Segerstedts anda startade hade det gått 50 år sedan hans död, våren 1945. Bara en dryg månad före andra världskrigets slut genom Tysklands kapitulation i maj 1945. Stiftarna såg att trots att världen borde ha lärt av historien så hade våldet och irrläror som nazismen återbörjat dyka upp och spridas. Och genom ett upprop på bok- och biblioteksmässan hösten 1995 och en första insamlingsomgång kunde stiftelsen bildas på våren 1996. Som sitt särskilda signum valde stiftelsen De fria fåglarna. Det är rubriken på Torgny Segerstedts idagartikel i Göteborgs Handels- och Sjöfartstidning från den 9 oktober 1940. De här fåglarna bildsattes för stiftelsens räkning av konstnären Folke Lind och de finns nu som stiftelsens logotyp, som vi säger nu för tiden. Och det kända utdraget ur texten om de fria fåglarna återfinns med en pinsam felskrivning på Torgny Segerstedt-monumentet, den 10 meter höga granitobelisken på Vasaplatsen här nedanför universitetshuset. Och citatet lyder i en korrekt version. De fria fåglarna plöjer sig väg genom rymden. Många av dem når kanske ej sitt fjärran mål. Stor sak i det. De dö fria. Ni är alla mycket välkomna hit till Torgny Segerstedtsalen i Göteborgs universitets huvudbyggnad. Det gäller er som jag kan se som finns här fysiskt i salen. Men det gäller också de som tar del av den här ceremonin digitalt. Den spelas in och streamas men kommer också finnas tillgänglig i efterhand för den som vill återupprepa detta hemma. Ett särskilt välkommen naturligtvis till dig, Göran Greider, 22 års mottagare av Torgny Segerstedts frihetspenna. Ett varmt välkommen också till Maj-Britt Anka, Monica Pålsson, som jag ser någonstans, och naturligtvis också Mikael Romanus. Tre av de ursprungliga stiftarna som deltar här idag. Och så välkomnar vi särskilt årets tre uppsatsstipendiater. Samuel Larsson, som vi har här, IRL. Men Johanna Jakobsson och Elsa Smedberg kommer också att finnas med, men då digitalt med teknikens hjälp om en stund. Vi lever i en orolig tid. Också här i november så kan mörkret kännas väldigt överväldigande. Själv brukar jag tänka på en teckning av Helga Henschen. Hon har ord i den som är en variation på ett citat som brukar tillskrivas Konfucius. Förbanna inte mörkret, tänd ett ljus. Och även om situationen och oron för oss här i Sverige kanske inte kan jämföras med det som var verkligheten för Torgny Segerstedt under hans tid som huvudredaktör på GHT, så är det viktigt att både minnas och att försöka arbeta för att uppmärksamma och stärka de värden som han modigt, envist och ihärdigt kämpade för. Demokrati och yttrandefrihet. Och jag skulle nog säga att jämfört med när stiftelsen bildades för 26 år sedan så är båda dessa tidigare som självklara ansedda värden mera akut hotade idag än vad de var för 26 år sedan. Till årets bokmässa tog stiftelsen fram två små dekaler med citat från Torgny Segerstedts artiklar som vi tycker väl speglar det han stod för och de värden vi vill värna. Det är två citat som lyder så här. Friheten att tänka och uttala sina tankar står över allt annat. Det är det mänskligas livsluft.
Och det andra citatet lyder: pressfrihet är en god sak i lugna och idylliska förhållanden. I stormiga tider är dess förefintlighet en fråga på liv och död. Ni hittade talarna på Torgny Segerstedts skrivbord som står här borta i hörnet. Ni kan hämta dem och sätta dem på något bra ställe så att ni både minns dem men också kan sprida de här orden vidare. Med det startar vi kvällen idag. Och det vi ska börja med är att hylla tre ungar som jobbar i Torgny Segerstedts anda. Det känns väldigt högtidligt. Och det här är någonting som stiftelsen sedan drygt 10 år, jag tror sedan 2011, varje år har gjort genom att dela ut pris till 3 studenter som skrivit uppsatser på C- eller D-nivå. Och det handlar då om uppsatser som vi bedömer bidrar till kunskap inom de områden som stiftelsen främjar. Demokrati, yttrandefrihet, mänskliga rättigheter, religionsfrihet och civilkurage. Stiftelsens vice ordförande Ulla Berglind, som sitter på Torgny Segerstedts skrivbord. Hon är ordförande i den jury som med ytterligare 3 personer då, som tillsammans väljer ut de vinnande uppsatserna. Och vi kommer därför nu att börja med att hon berättar lite om dem och att de får presentera sina uppsatser för er här idag. Välkomna än en gång. Det är oerhört spännande och roligt och omfattande, ska jag säga, att läsa igenom de här uppsatserna. Vi får in 15-25 uppsatser på CD-nivå varje år. Och de är, även om de håller sig till det här ganska vida tolkningen som vi har av Torgny Segerstedts, att de ska vara segerstedtska, att de ska främja demokrati, yttrandefrihet, mänskliga rättigheter, religionsfrihet och civilkurage, så är de väldigt breda i sina ämnes- och fakultetsområden. I år så kommer de 2 stycken jurister, Johanna Jakobsson och Elsa Smedberg, fast de kommer från olika universitet, Uppsala och Stockholm. Och så har vi Samuel Larsson som kommer från Global Studies. Men vi får från väldigt många andra fakultets- och ämnesområden också. Och det är som sagt ett omfattande och väldigt roligt arbete att läsa igenom de här 80-sidiga uppsatserna. Mellan 20 och 25 får vi varje år. Den jury som har jobbat tillsammans med mig i år har också olika fakultetsinriktningar. Och det har varit bra när vi har läst och bedömt uppsatserna. Hein Revas, var är du? Där borta, i historiker. Lave Bäck-Fries, såg jag någonstans. Där var Lave, är jurist. Urban Strandberg, där, är statsvetare. Och jag sysslar med litteratur och språk. Så vi har en bredd inom gruppen. När vi har de här frihetspenneutdelningarna så har vi alltid de här uppsatserna, 3 uppsatserna som en slags förband kan man säga, så att de berättar lite grann 5 minuter var om sina uppsatsers innehåll. Och jag ska läsa upp vilka uppsatsernas titel och vår bedömning av dem, vår motivering till att man fått dem. Samuel, som ni kommer alltså att höra här på riktigt, sitter där. Han har för en text som heter Is the media dividing us? A panel data analysis on the relationship between media fragmentation and mass polarization in 71 democracies. Det är en väldigt omfattande material han har gått igenom. Och Samuel har med utgångspunkt i en stor internationell databas detaljerat och noggrant undersökt hur allt fler och mångfacetterade medier sprider nyheter och opinionsmaterial och har sett korrelationer mellan medier och konflikter, ett synnerligen aktuellt ämne, väsentligt för mänskliga rättigheter och demokrati. Jag ska ta och lämna över det här till dig, Samuel, innan du kommer upp här, för jag ska ta och läsa de andras motiveringar också. För jag tror vi tar det ett svep. För sen kommer
För sen kommer nämligen Samuel och Johanna att vara med på länk. En hemma i en sjuksäng och den andra från New York. Så att det, ibland är man väldigt glad för sådana här digitala möjligheter. Elsa Smedberg, vars mamma är här och tar emot diplomet. Där sitter du. Elsa Smedberg har för sin text strävan mot internationellt erkännande av straffrättsligt ansvar för företag som begår internationella brott. Hon har tilldelats då en av utmärkelserna med följande motivering. Elsa Smedberg har behandlat en svår och dagsaktuellt internationell fråga i en global företagsvärld. Välstrukturerat och klokt berör hon samhälleliga situationer och moraliskt ansvar relaterade till Romstadgan, rättsvetenskap och MR och lämnar även handfasta förslag till förbättringar. Så. Och så har vi då Johanna som Jakobsson som ligger hemma sjuk i Stockholm. Och hon har skrivit en text som heter Algorithmic Risk Assessment Tool in Criminal Proceedings, an analysis in light of Article 6 and 14 of the European Convention of Human Rights. Det är en uppsats som jag fick läsa tre gånger innan man förstod vad det stod. Johanna Jakobsson har i sin omfattande, väldokumenterade och eleganta text, pedagogiskt och analytiskt prövande, beskrivit en internationell MR-problematik när AI, artificiell intelligens, möter verkligheten och därutöver skrivit fram konkreta regelförslag för fair trials. Och de kommer alltså, Elsa och Johanna kommer alltså att berätta lite senare på väggen här. Men vi börjar med Samuel. Varsågod. Hörs jag bra? Ja, vad bra. Hej allihopa! Jättekul att vara här och jättehedrande att vara en av spendietagarna från stiften Torgny Segerstedts minne. Som en av spendietagarna kommer jag nu att presentera min masteruppsats som presenterades lite kort innan. Ja, uppsatsen är då en masteruppsats som jag skrev inom ramen för det statsvetenskapliga masterprogrammet International Administration and Global Governance vid Göteborgs universitet. Ja, och den heter ju då Is the Media Dividing Us? A Panel Data Analysis on the Relationship Between Media Fragmentation and Mass Polarization in 71 Democracies. Ja, och i sin enkelhet handlar den alltså då om sambandet mellan polarisering och mediefragmentering. Och då bakgrunden till den här uppsatsen är ju då att vi i allt större utsträckning ser en ökad polarisering världen över i många demokratier mellan grupper. Ja, till exempel vi ser det i USA, kanske det bästa exemplet, vi ser det i Brasilien, vi ser det i Polen, vi ser det i Indien, bara för att ta några exempel. Polarisering då i sig behöver ju inte nödvändigtvis ha några negativa konsekvenser för välmåendet av en demokrati. Tvärtom så är det ju en ganska grundläggande del i en demokrati då det förenklar valen för väljarna och det hjälper partier att mobilisera sig. Det ger partier förutsättningar för att mobilisera sig. Men var kommer då problematiken in här? Det är alltså när polarisering blir extrem och att när den går över till det affektiva, det sociala, så den börjar bli problematisk i en demokrati. Alltså när grupper rent av börjar ogilla varandra på grund av deras partitillhörigheter, när kompromisser nästan blir omöjliga och när identitet börjar övertrumfa sakfrågor. Och traditionella förklaringar till vad som driver den här ökade polariseringen globalt brukar ofta peka på flertalet sociala, institutionella och ekonomiska faktorer som till exempelvis då ekonomisk ojämlikhet, minskad tillit till institutioner, minskad mellanmänsklig tillit till varandra och globaliseringen med ökade flöden av kapital och människor.
Men ja, på senare år då har en annan teori kommit att bli ganska populär i debatten som har att göra med det fragmenterade medielandskapet som jag skriver om här. Här sägs det då att den allt mer ökande valfriheten som människor har när det kommer till att konsumera nyheter och information har bidragit till polariseringen genom att låsa in människor i större utsträckning i ekokammare där de bara får höra ensidiga argument som bekräftar deras tidigare åsikter. Medan flertalet studier i USA bekräftar det här sambandet ganska bra så är det ännu oklart vilken del det här sambandet gäller då i övriga världen. Så, för att belysa detta sambandet då mellan mediefragmentering och polariseringen ytterligare har jag i denna uppsats därför kollat på 71 demokratier mellan åren 2000 till 2018 med hjälp av en kvantitativ metod. Min första hypotes, då förväntade jag mig alltså enligt teorin att desto högre nivå av mediefragmentering, desto högre nivå av polarisering helt enkelt. Men utöver att bara undersöka det här generella sambandet då, så har jag också testat under vilka institutionella och ekonomiska kontexter då, som antingen försvagar eller förstärker det här sambandet. Så först kollar jag då på om ett lands valsystem spelar någon roll. Alltså om det har ett majoritetssystem som de har i USA och Storbritannien till exempel. Ofta har man mindre partier i sådana länder, sådana system. Eller om landet är proportionellt som vi har här i Sverige då, ofta flera partier. Och sen sist kollade jag då på om graden av ekonomisk ojämlikhet spelar någon roll för det här sambandet. Vilket litteraturen ändå verkar peka på. Mina resultat visar att det egentligen inte finns något generellt samband mellan mediefragmentering och polarisering. Det spelar inte heller så jättestor roll nivån av ekonomisk ojämlikhet för det här sambandet. Men däremot är sambandet starkt och signifikant i majoritära system. Och varför är det då så? Varför ser man liksom att mediefragmentering har mer polariserande effekt då i majoritära system? En teori här är då att politiska agenter eller eliter använder sig av strategier i majoritära system som är mer beroende av att splittra väljare än att försöka konsolidera väljare som är mer en vanlig strategi proportionella. Då. Du har fler partier, du måste försöka konsolidera din grupp. I majoritära system är det färre partier, kanske ett eller två som vi har i USA. Den strategin man kanske i större utsträckning tar till är att försöka splittra utåt så att säga. Ja, man skulle kunna använda rollen till exempel här som alternativa medier hade gett Donald Trump blev vald till president i USA till exempel. Men slutsatsen vi då kan dra ifrån mina resultat är alltså att proportionella valsystem som vi har i Sverige är mer skonat ifrån de polariserade effekterna av media än vad de majoritära systemen är. Tack så jättemycket. Hej, mitt namn är Elsa Smedberg och jag vill börja med att rikta ett stort tack till stiftelsen Torgny Segerstedts minne för att jag får ta emot det här ärofyllda stipendiet idag och också för att jag får möjligheten att medverka via video. Jag befinner mig just nu i New York för en termins studier vid New York University där jag läser ämnen som bland annat International Politics och Race and Ethnicity. Superspännande och det här är slutetappen av mina juridikstudier vid Stockholms universitet. Med min uppsats med titeln Strävan mot internationellt erkännande av straffrättsligt ansvar för företag som begår internationella brott avsåg jag utreda i vilken mån företag såsom juridiska personer kan hållas straffrättsligt ansvariga för internationella brott. Och om inte, vilket behov finns av en sådan reglering och hur skulle den konstrueras? Att hålla företag och dess huvudmän ansvariga för direkta kränkningar eller medverkan till kränkningar av mänskliga rättigheter
är ett viktigt inslag i diskussionen om vad som kan göras för att främja mänskliga rättigheter. Globaliseringen och det växande politiska och finansiella inflytandet av multinationella företag har under de senaste decennierna inte i lika stor grad motsvarats av en ökad ansvarsskyldighet. Företagens inblandning i internationella brott, det vill säga folkmord, brott mot mänskligheten och krigsbrott, består inte sällan i att bidra till eller upprätthålla den infrastruktur som krävs för att begå internationella brott. Sådana bidrag kan bland annat vara att hjälpa till med militär utrustning, råvaror eller pengar som går till våldsamma regeringar eller oppositionella rebellgrupper som i sin tur begår brotten. Företag har anklagats för att ha medverkat i en rad grova internationella brott, och listan över de här anklagelserna växer varje år. I Sverige väcktes för inte så länge sedan åtal mot företagsledare i för detta Lundin Oil för medhjälp till grovt krigsbrott i Sudan, och tidigare i år anmäldes telekombolaget Ericsson för att ha medhjälpt till brott mot mänskligheten i Irak. Uppsatsen inleds med en historisk tillbakablick över försök att konstruera sådant här straffrättsligt ansvar för företag med start i Nürnbergtribunalen efter andra världskriget, för att sedan lägga mer vikt vid de överväganden som gjordes vid inrättandet av internationella brottmålsdomstolen ICC. Och resultatet av de övervägandena, och det vi även ser idag, är att endast fysiska personer kan åtalas för internationella brott i ICC, trots att många nationella jurisdiktioner tillåter åtal och dömande av företag. Jag har därför gått vidare med att undersöka och kritiskt analysera varför systemet så som det ser ut idag inte är tillfredsställande. Och slutsatsen är att jag med många andra anser att det finns ett behov av företagsansvar av flera skäl. Dels på grund av svårigheterna med att peka ut och komma åt individuella gärningsmän i snåriga och komplexa bolagsstrukturer. Och dels det incitament till aktivt arbete med tillsyn och kontroll av verksamheten som ett sådant straffansvar skulle medföra. Och det här innebär ju att inte bara företagsledaren kan dömas, utan att även företaget så som sådant skulle kunna dömas, och därmed även aktieägare och andra ekonomiska intressenter skulle lida skada. Ett straffansvar för juridiska personer är naturligtvis svårt att konstruera, inte minst med tanke på att den kanske mest grundläggande straffrättsliga principen är kravet på uppsåt, som också innebär ett krav på någon form av mänskligt sinne. Och det här har också varit den starkaste anledningen till att sånt här ansvar inte har blivit aktuellt i ICC. I uppsatsen presenterar jag dock en rad möjliga lösningar, inte oproblematiska men möjliga. Och min uppfattning är att ett sådant ansvar skulle kunna konstrueras genom till exempel subsidiaritet. Det vill säga, först när någon fysisk individ inte kan hållas ansvarig för ett brott som ett företag bevisligen varit inblandad i, ska företagets skuld såsom juridisk person prövas. Och det här är fallet till exempel när ett kollektiv av företagets organ agerar kriminellt men inte enhälligt, och majoriteten inte kan identifieras, eller då den ansvariga personen inte längre är tillgänglig att ställas inför rätta. Subsidiärt straffansvar för företag innebär en ytterligare möjlighet att skipa rättvisa, samtidigt som bolagsformen inte erbjuder något skydd bakom vilket ansvariga individer kan gömma sig. Romstadgan utarbetades i första hand för att sätta stopp för straffrihet för the most serious crimes of concern to the international community as a whole. Alla medel för att nå det målet borde rimligtvis noga utvärderas och försöka konstrueras. Tack! Hej!
Det är jag som är Johanna och jag skulle vilja börja med att tacka så väldigt, väldigt mycket för att jag får ta emot det här fina stipendiet. Det är såklart en väldigt stor ära och det är också något jag är jättestolt och jätteglad över att få göra. Och jag hade hoppats att jag skulle kunna vara på plats med er alla under ceremonin idag, men på grund av en olaglig förkylning så har jag tyvärr behövt stanna hemma och kurera mig. Men jag är i alla fall jätteglad att jag får chansen att berätta lite om min uppsats på det här sättet istället. Som dotter till två ingenjörer så har det nästan varit helt oundvikligt för mig att inte få upp ett visst intresse för tekniska lösningar och digitalisering. Och jag tror verkligen att teknik kan användas för att främja mänskliga rättigheter. Men jag tror också att användningen av vissa typer av tekniska verktyg kan vara väldigt problematisk ur ett rättighetsperspektiv. Och det är den senare typen av verktyg som jag har valt att skriva mitt examensarbete i juridik om. Mer specifikt så har jag skrivit om användningen av algoritmiska riskbedömningsverktyg i brottsmålsprocesser. Och ett algoritmiskt riskbedömningsverktyg är, precis som det låter, en algoritm eller dataprogram som bedömer någon typ av risk. Verktygen som jag har skrivit om används i domstolar i brottsmålsprocesser för att bedöma risken att åtalade personer begår brott i framtiden, vilket även brukar kallas återfallsrisken. Och de här riskbedömningarna, de används typiskt sett till grund för väldigt viktiga och ingripande beslut, som till exempel beslut om vilket straff den åtalade ska få. Och verktygen introduceras i allt fler rättssystem världen över och används redan idag i till exempel USA och i vissa europeiska länder. Syftet med min uppsats har varit att undersöka om de här verktygen är förenliga med rätten till en rättvis rättegång och diskrimineringsförbudet i Europakonventionen, det vill säga Europeiska konventionen om skydd för de mänskliga rättigheterna och de grundläggande friheterna. Och det finns flera problem kopplade till användningen av verktygen. Studier har till exempel visat att det amerikanska verktyget Compass genererar diskriminerande resultat. Människor som tillhör minoritetsgrupper bedöms oproportionerligt ofta felaktigt ha hög risk för återfall, medan människor som inte tillhör någon minoritetsgrupp på motsatt sätt oproportionerligt ofta felaktigt bedöms ha låg risk. Och de här diskriminerande resultaten, de ligger ju sen till grund för beslut om bland annat straff. Det tycker jag är skrämmande. Dessutom så finns det ofta en bristande transparens kopplad till verktygen. Exempelvis så är det amerikanska verktyget Compass utvecklat av ett privat företag som inte lämnar ut allt sina algoritmer till allmänheten. Och det gör ju att den åtalade varken kan få förståelse för skälen bakom sitt beslut eller framför sin riskbedömning, och inte heller kan få chansen att granska och utmana den. Och även ifall när koden inte är hemlig så kan det finnas transparensproblem. Om algoritmen till exempel har tagits fram genom användning av machine learning så kan det till exempel vara svårt till och med för de som har utvecklat koden att förstå exakt hur den beräknar sina beslut, eftersom att den själv har fått lära sig hur den ska göra sina riskbedömningar. Dessutom är det ju svårt för oss vanliga personer som inte till exempel jobbar med programmering eller liknande att förstå algoritmer, vilket gör att jag tycker man kan argumentera för att den åtalade i praktiken sällan har en ordentlig chans att verkligen förstå skälen bakom sin riskbedömning, även om algoritmerna skulle vara helt offentliga och inte vara baserade på machine learning. På grund av de här problemen så blev min slutsats att verktygen är problematiska, både vad gäller den åtalades rätt att få ett motiverat beslut, möjligheten att ifrågasätta bevisning, rätten till en opartisk domstol och diskrimineringsförbudet. Och sammantaget så landar jag att det är väldigt tveksamt om de här verktygen alls är förenliga med Europakonventionen. Och att de i vart fall inte bör vara det i de fall där de genererar diskriminerande riskbedömningar. Jag avråder därmed från att använda den här typen av verktyg i brottmålsprocesser. Men om en stat ändå trots riskerna väljer att göra det så vill jag åtminstone betona hur viktigt det är med transparens och att arbeta mycket för att säkerställa att det inte blir någon diskriminering. Dessutom så är det väldigt viktigt att en algoritmisk riskbedömning aldrig ska utgöra den enda bevisningen angående återfallsrisk.
Rätten till en rättvis rättegång och diskrimineringsförbudet är sådana otroligt viktiga rättigheter. Och vi måste värna om dem. Tack så mycket. Mitt i novembermörkret känns det ändå ganska fint att få lyssna på de här tre ungdomarna och känna att det finns väldigt mycket kraft och det finns väldigt många som arbetar för de goda värdena och gör saker som vi kommer att ha nytta av i framtiden. Imponerande, säger jag, om de här unga. Ett sätt att uppmärksamma och främja stiftelsens ändamål har allt sedan stiftelsen startade 1996 varit att varje år utdela ett pris som vi kallar Frihetspennan till en framstående publicist som verkar i Torgny Segerstedts anda för att värna demokratin och det fria ordet. Årets mottagare av den 27:e Frihetspennan är du, Göran Greider. Du har en bred palett i ordets tjänst. Chefredaktör för Dala-Demokraten sedan 1999. Flitig deltagare i den offentliga debatten via Dala-Demokraten, men också i bland annat ETC, Dagens Nyheter och andra tidningar. Samtidigt är du poet och har sedan debuten 1981 med diktsamlingen Vid fönstret slår ensamheten ut gett ut, så vitt jag kan se, fler än 10 diktsamlingar. Till det kommer ett stort antal böcker. De brukar ofta beskrivas som debattböcker. Essäer och mängder av tidningsartiklar. Du kanske ska räkna och jämföra mellan dig och Torgny. Han var ju väldigt flitig, men det har du också varit verkligen. Torgny Segerstedt var liberal i den traditionella meningen. Och det är inte du. Nej. Men när vi diskuterade ditt namn i vår styrelse så kunde vi enas om att de värderingar och den ideologiska hållning som präglat och präglar dina texter, vare sig det är fråga om böcker, dikter eller tidningstexter, verkligen är i Segerstedts anda. Viljan att värna demokrati, medmänsklighet och det fria ordet med tydlighet, modigt, envist och ihärdigt. Du har tilldelats många priser och utmärkelser. Det har vi pratat om tidigare. Men det speglar att dina texter berör många och uppfattas som väldigt viktiga och angelägna. Men vi tycker att du behöver ett pris till. Vi tycker att du behöver Torgny Segerstedts frihetspenna och vi tycker att den kan ses som en sammanfattande bild av ditt mångåriga arbete i ordets tjänst. Stiftelsen Torgny Segerstedts minne har därför beslutat att tilldela dig 2022 års frihetspenna och motiveringen lyder som följer. Göran Greider har i 4 decennier med stor publicistisk bredd varit en lugn, rättrådig, ställningstagande och folkkär röst i det offentliga samtalet. En motsångare som klokt och solidariskt avläser samhället i såväl värld som stad som stugland. Och därför har stiftelsen beslutat att tilldela dig årets frihetspenna. Så hur är det de säger på Nobel? Kom fram och mottag denna. Jag är inte konungen, men ändå så kan du komma fram och få göra det. Och nu har du en fråga. Du kan... Får det? Så. Där är pennan. Pennorna. Åh, själva pennan. Ja. Och där är ett med motiveringen. Mycket vackert. Mycket vackert. Ja. Tack så mycket. Får jag lämna ordet till dig då? Ja, absolut.
Du kan få stå här om du vill. Jag ställer mig här. Ja, vänner, meningsfränder och meningsmotståndare. Vi måste ju ha hela bredden här helt enkelt. När jag och min fru gick omkring här på Göteborgs gator på Avenyn för några timmar sedan så sa vi till varandra: skymningen kommer senare till Göteborg. Och jag tyckte det där var, blev väldigt poetiskt. Jag tänkte att det var en känsla av att ljuset från Torgny Segerstedts gärning vilar över den här staden. Jag kände att det var så lite grann. Apropå detta att jag faktiskt också skriver poesi. Så det borde stå här vid infarten till Göteborg: skymningen kommer senare till Göteborg. Jag menar, det regnar ju alltid här så det vore ju ganska bra. Ja, det var, jag ska säga först också att det var roligt att höra de här anförandena kring uppsatserna. Det var i komprimerad form tre intressanta synvinklar på alla vår tids problem egentligen. Med polariseringen och svårigheten att ställa stora transnationella företag till svars. Och sist också här om algoritmer. Jag hade ingen aning om att det riktigt användes så ofta de här algoritmerna i rättssystemet. Det är lite oroande för att säga. Algoritmer har inget samvete. Det kan vi vara säkra på. Utan samvete får vi stå för själva helt enkelt. Så att jag tyckte det var... Jag är inte säker på att jag kommer att läsa den där uppsatsen om algoritmer, för den verkar svår om man inte är matematiker. Men jag tycker det var väldigt spännande att höra de här uppsatserna. Och det är väldigt bra att den här stiftelsen belönar den här typen av analyser av ett samhälle som idag känns mycket mer skakigt än under hela min livstid, måste jag säga. Vi blev påminda i början här om den så kallade kristallnatten, som då egentligen borde heta novemberpogromen. Det är inte så hemskt länge sedan egentligen. Jag skrev en bok för länge sedan, ingen debattbok utan en biografi över en svensk ekonom som heter Rudolf Meidner. Jag vet inte om ni känner till honom. Räck upp handen ni som känner till honom. Resten kan gå ut då, kan jag säga. Nej, men han var spännande därför han kom från den dåvarande tyska staden Breslau, född 1914, växte upp i judisk miljö. Och sen när Hitler tog makten, och han blev ju socialist också som ung människa, så där, när Hitler tog makten var han tvungen att snabbt packa sig från Tredje riket och hittade hit till Sverige. Men kvar i Tyskland blev hans mamma då, som upplevde de där hemska excesserna under novemberpogromen. Och det där pratade vi väldigt mycket om. Han dog ju för ganska många år sedan, men vi pratade rätt mycket om de där händelserna. Och de blev på något sätt upptakten till, ja, egentligen ett av de värsta dramerna vi har sett i, eller det är det värsta dramat vi har sett i västvärlden och i världen i stort, kan man säga. Men detta om detta, jag ska först säga att jag häromdagen faktiskt, så sent som häromdagen, hade stor nytta av Torgny Segerstedts briljanta polemiska begåvning. Jag skrev en ilsken artikel om Tobias Billström, och ni vet vem det är också. Det är en man, en ganska medelålders man som håller på i offentligheten. Och jag är inte så förtjust i den här nya linjen för svensk utrikespolitik. Det är ett väldigt smörande för Turkiet helt enkelt. Och då skrev jag faktiskt så här. Jag citerade, eller travesterade Segerstedt: herr Billström är en förolämpning, skrev jag. Ni vet säkert varifrån ursprunget i den formuleringen kommer. Och jag säger det därför att det här med offentlighet och försvara yttrandefrihet och liknande saker, det är alltid besläktat med språk helt enkelt, med orden, förfarandet med orden. Så att det blir de här kvardröjande sentenserna nästan, som Segerstedt har stått för i väldigt hög grad och många andra offentligheter, människor i offentligheten. Alltså för mig har det en stor betydelse, inte bara att vi har rätt att formulera oss, utan det finns också en till och med estetisk innebörd här. Det är viktigt hur vi uttrycker oss. Det har en oerhörd betydelse, och särskilt i de här tiderna som vi kallar för polariserande, så har det här en direkt effekt på. Jag vet ju själv när jag på sociala medier kanske lägger ut en bild på en vacker ros
och skriver, det här är en vacker ros, skriver jag. Och så kommer 48 kommentarer som lyder ungefär så här: tycker du, jag som inte har några migranter i närheten? Alltså jag menar, alltså det är sådana absurda saker som kan utsägas och grovheter som man blir chockad över att det kan. Jag tror att det är så att den här moderna kommunikationstekniken som vi ser via de här sociala medierna, de passar helt enkelt inte rent biologiskt våra hjärnor. Det är för lätt att sitta där och skriva ut någonting väldigt snabbt utan eftertanke. Jag skriver själv ganska mycket på sociala medier, men jag är ganska noga med att först när jag skriver någonting så stänger jag av mobilen en kort sekund och sen slår jag på den igen för att se om jag skriver något ovanligt dumt, vilket ju inträffar ganska ofta i och för sig då. Men alltså det är någonting med den här omedelbara tillgängligheten som de sociala medierna erbjuder folk som gör att ibland de allra lägsta instinkterna hos människor dyker upp. Och det här skrämmer mig faktiskt väldigt mycket. Och vi vet ju att en president som ex-president som Donald Trump hade förmodligen inte ens varit möjlig utan de här sociala mediernas närvaro i politiska debatten. Även om det var ett majoritärt system i USA där. Men hur som helst, detta om detta. För mig, jag säger det bara inledningsvis, att språket är för mig en viktig komponent i hela det här fältet av det vi kallar för yttrandefrihet och demokrati. Det betyder ganska mycket helt enkelt. Men jag börjar i en annan ände här. Jag vet faktiskt inte exakt var Torgny Segerstedt är begravd. Det får ni upplysa mig om efteråt här. Men jag är ganska säker på att han just denna vecka kommer att vända sig i sin grav med ett föraktfullt uttryck i ansiktet. Och kanske kommer han rent av att säga något som påminner om det där han skrev om en nytillträdd Adolf Hitler för snart 90 år sedan. Alltså det här med herr Hitler är en förelämpning. Alltså då fick han ju genast ett svar från Hermann Göring som många känner till där, som var mäkta upprörd över Segerstedts artikel. Men Segerstedt rubbas inte en millimeter. Och det där var alltså 89 år sedan, ganska länge sedan. Men skälet till att Segerstedt just denna vecka, alltså jag kommer att vara väldigt aktuell här nu, kommer att vända sig i sin grav och säga så här ungefär: både den nuvarande och den förra regeringen är en förolämpning. Skälet till det är ett annat, men i sista hand ändå besläktat med hans ställningstagande på 30- och 40-talen. Det är nämligen så att inom kort så kommer med all sannolikhet Sveriges riksdag att anta en ny lag om utlandsspioneri. Jag vet inte om ni har sett det där. Alltså. Det har varit lite debatter här och var. Och det rör sig till och med om en förändring av grundlagen som är ganska avgörande egentligen. Och då är det så här. Tanken med den här nya lagen som är på gång då, det är att för att säkerställa att den svenska statens relationer med olika samarbetspartners inte skadas, så blir det från den 1 januari nästa år straffbelagt för pressen att avslöja saker och ting som kan skada exempelvis en internationell militär insats där Sverige ingår. Det är en ganska oerhörd sak som äger rum här. Jag vet inte hur många som känner till det egentligen. Jag har försökt ta upp det på möten och sånt där jag varit på. Jag kan citera från regeringens hemsida här, från Justitiedepartementet, en text som dök upp förra året, men den står kvar för att den nuvarande regeringen har samma synpunkt på det här som den förra. Och då står det ju så här då. Nu ska jag läsa upp en väldigt tråkig text som inte lever upp till mina ideal om yttrandefrihet, kan jag säga. Men så här står det på hemsidan: internationella freds- och säkerhetsfrämjande samarbeten bygger i hög grad på förtroende och på att de hemliga uppgifter som förekommer inom ramen för samarbetena kan skyddas av de samverkande länderna. För att stärka skyddet för sådana samarbeten mot spioneriliknande gärningar föreslår regeringen att brotten utlandsspioneri, grovt utlandsspioneri och röjande av hemlig uppgift i internationellt samarbete införs i brottsbalken. Därigenom blir det straffbart att under vissa omständigheter, till exempel obehörigen röja hemliga uppgifter som förekommer inom Sveriges internationella samarbeten,
och som kan skada Sveriges förhållande till någon annan stat eller en mellanfolklig organisation. Och då menar jag så att om detta skulle läsas högt vid Torgny Segerstedts grav så skulle vi säkerligen få bevittna hur jorden där rör sig faktiskt en smula. När jag får reda på var han ligger begravd så ska jag gå och testa direkt för att se hur det ser ut där. Jag tror att han skulle dra sig till minnes tongångarna i Sverige, i detta land, när andra världskriget bröt ut och hans tidning flera gånger beslagtogs av myndigheterna därför att hans artiklar skadade relationen till utlandet. Alltså när det på den tiden begav sig var det inte bara staten som ville beskära pressfriheten. I Göteborg här så inleddes, jag läste nyligen Willem Mobergs fantastiska bok om Segerstedtstriden som jag kan rekommendera. Det är ett föredrag han höll på 50-60 sidor som kom strax efter kriget. Han skriver där om att i Göteborg så inleddes också en annonsbojkott från oroade köpmän mot tidningen. Och Willem Mobre har skrivit väldigt roligt och levande om det där. Och jag tar upp den här nya lagen som har dykt upp då, därför att det har inte debatterats särskilt mycket faktiskt. Jag vet att det var artiklar här och var spridda, även i Göteborgsposten tror jag. Och även på lite andra tidningar. Så här. Men det är alltså så att imorgon, den 10 november, ska lagändringen justeras i konstitutionsutskottet. Alltså imorgon dag. Och ja, kanske en vecka senare eller vad det kan bli, så ska den röstas igenom i riksdagen där en majoritet förmodligen står bakom förslaget. Och när det här lagförslaget, propositionen, kom då i våras så de som sa nej till det här, det var Liberalerna och Vänsterpartiet. Och jag har ingen aning om hur Liberalerna ställer sig nu. För vi skiljer ju mellan äkta och mindre äkta liberaler, som alla vet. Numera. Så jag vet inte riktigt hur det kan gå där riktigt, men då är det ju så att en rad experter på tryckfrihet och journalistik har yttrat sig väldigt kritiskt när den här saken har kommit upp då. Till exempel Nils Funke, om ni känner till honom säkert, har skrivit så här att han kallade det hela för ett långtgående ingrepp i yttrandefriheten. Och han har skrivit vidare: regeringens ambition att införa brottet utlandsspioneri innebär begränsningar av insynen, anskaffarfriheten och meddelarfriheten. Risken är att oegentligheter och övergrepp vid internationella insatser inte uppdagas. Vad som ska vara hemligt kommer att avgöras av utländska befälhavare, inte av Sveriges riksdag. Alltså det är ganska otroliga grejer här faktiskt, som jag tycker att de som har möjlighet ska kolla upp lite grann. Och då är saken den att den här lagen har varit på väg ända sedan 2017 och så har den legat där. Och nu kan man väl säga att när Sverige är på väg in i NATO så kommer det här att få ännu större innebörd. Alltså det, vi kan ju tänka, jag kan tänka mig en rad olika situationer i framtiden där det är någon typ av militär insats eller samarbete där det inträffar någonting oegentligt som egentligen alla tjänar på att det skulle uppdagas. Men locket kan gå på där helt enkelt. Därför att vi får den här situationen att det kan inträda en viss självcensur när tidningar inte riktigt vågar skriva om det eftersom ansvariga utgivaren kan hamna i fängelse eller till och med informanten bestraffas för utlandsspioneri. Alltså, så att det här är ganska viktiga saker och jag menar att de blir ännu viktigare i takt med att vi närmar oss ett NATO-medlemskap. Och vi vet ju att de senaste svenska regeringarna har ju förnedrat sig hela vägen till Ankara för att få igenom det här NATO-medlemskapet. Så jag tror att den här lagstiftningen bör diskuteras mycket mer då. Och bara för att ta ett exempel, för ett antal år sedan så kanske ni minns att Anders Kompass avslöjade olika övergrepp som hade skett inom FN-organisationen. Och det är ju ingen som vet, men det där kan ju bli en sån situation där ett sånt avslöjande och komma med såna uppgifter faktiskt kan bli riskabelt för den som lämnar uppgifter och för de som skriver om det. Så att det är inga småsaker vi pratar om här helt enkelt.
Jag tror att det är jätteviktigt. Och då är det ju så att de av oss som motsatte sig ett svenskt medlemskap i den här kärnvapenalliansen, vi har ju redan fått känna av de här sneda och ibland stundtals direkt aggressiva blickarna och kommentarerna i ett land som jag menar på många sätt drabbades av nästan en nevros efter ryssarnas vidriga anfall på Ukraina. Det är ju helt klart att det är ett vidrigt anfall som vi måste fördöma allt vad vi orkar. Alltså. Men jag menar ju precis som Segerstedt alltid hävdade detta, att just i sådana krisande tider då är det extra viktigt med pressfrihet och rätten och eller modet att kunna dra fram information. Det är viktigare än någonsin just då helt enkelt. Så att jag tycker att det är viktigt att det här diskuteras. Och jag säger detta för att egentligen hylla Torgny Segerstedt. Det är ett sätt för mig att skriva mitt tacktal, att ta upp den här frågan. Och jag hoppas att de som har möjlighet kan driva det vidare faktiskt. De strider som Segerstedt en gång förde hör verkligen inte till det förflutna. Även om situationen just nu inte alls är lika mörk som den var på 30- och 40-talen. Det får man trots allt säga än så länge. Men vi ser ju hur en auktoritär våg sveper fram över väldigt stora delar av världen. Det har ju alla noterat här och det fick vi också bli påminna om inledningsvis här. Vi ser det i Ryssland, vi ser det i Kina, vi ser det i Ungern och Polen och vi ser det ju också i USA i väldigt hög grad. Där många nu på allvar verkligen är oroade över själva demokratins fortbestånd. Och i detta Sverige så ser vi hur representanter för det näst största partiet i riksdagen faktiskt framför tankar om att public service måste tuktas, om att stödet till olika civila rättighetsorganisationer och folkrörelser borde stoppas eller minskas. Det är Sverigedemokraterna som har kommit med sådana propåer då i olika sammanhang. Och jag fruktar ju att om vi får en riktigt djup ekonomisk kris de närmaste åren. Och vi vet ju inte hur situationen, hur djup den här krisen kan bli. Det kan bli verkligen skyhög arbetslöshet och liknande saker. Vi vet inte vart en sån situation kan sluta helt enkelt. Det finns ju idag en ny osäkerhet, en ny skörhet kring allt som rör demokrati och olika rättigheter och yttrandefrihet. Frihetspennor är hotade allt mer över hela världen. Det är helt klart att det är på det sättet. Och jag tänkte på det med just ekonomisk kris. Alltså, nazistpartiet i Tyskland 1928 hade 2% av rösterna. Då var arbetslösheten kanske 2%. 1930 så hade arbetslösheten stigit till, jag tror det var 15%. Och då hade nazistpartiet också ungefär 15% av rösterna. Ytterligare 2 år senare efter börskraschen i New York och liknande så rusade arbetslösheten i Tyskland iväg. Jag minns inte vad det var, 30-40% alltså. Och samtidigt erhöll nazisterna i det sista fria valet över 30% av rösterna. Så fort den här grundbulten i våra samhälle försvinner, alltså där människor börjar känna sig otrygga och rädda för olika saker, och det har ofta med ekonomi att göra, alltså arbetslöshet och allt möjligt sånt, då ökar risken för att de här auktoritära strömningarna verkligen vinner terräng. Och jag tror att vi alla ska vara väldigt noga med att vi ska vara vaksamma över att det här faktiskt kan inträffa. Men då är det så att Torgny Segerstedt var ju vad man kan kalla en, jag brukar kalla för en samvetsliberal. Jag tycker det är ganska vackert ord faktiskt. Och jag vet inte, jag kan inte hans historia så väl, men det är möjligt att han hämtade en del av sin hållning från sin ganska fria kristna övertygelse. Jag vet inte hur starkt den var livet ut där, men den fanns ju där från början i alla fall. Men jag vet att det jag vet det är att det är absolut omöjligt att inte känna den största beundran för den frihetspenna han skrev med under andra världskriget. Alltså det är verkligen ett exempel på att någon visar mod. Alltså. Och precis som sades inledningsvis så kallar jag mig inte liberal. Då. Jag kallar mig för demokratisk socialist.
Och det har jag väl gjort ungefär sedan 13 års ålder, så det blir svårt att komma ur det där till slut. Men det är för mig, jag ser det som så att de bästa sidorna av liberalismen har jag slukat och införlivat på min demokratiska socialism helt enkelt. Om ni förstår vad jag menar. Det kan väl vara värt en applåd att uttrycka det där. Jag menar ju nämligen så här då, att det finns verkligen en blind fläck i det här liberala idéarvet. Och den blinda fläcken består i att liberalismen helt enkelt inte förstår sig på alla de maktfrågor som stiger fram ur frågor om klass och ägande och fördelningspolitik och sånt. Jag tycker inte riktigt att de frågorna är närvarande i den liberala idétraditionen faktiskt. Och det var egentligen inte heller hos Torgny Segerstedt, skulle jag vilja påstå. Fast jag har inte koll på hela hans produktion då, men det är mitt intryck då. Och då har jag ju på senare år också konstaterat att den här liberala ideologin inte heller räcker till för att förstå uppsvinget för högerpopulismen som vi har sett nu världen över. Jag ser det ju så här alltså, att sen några årtionden tillbaka, ganska länge, 30-40 år egentligen, så har det gått en väldig nyliberal våg över världen. Och den har inneburit avregleringar, privatiseringar, tillbakarullning av välfärdsstaten och i slutändan också en finanskapitalism som faktiskt idag ruvar som ett mörkt moln över världen. Det är ett faktum att det är på det sättet. Realekonomi betyder mindre, den finansiella ekonomin betyder mycket mer. Och det där är ett livsfarligt spel som sker med samhällets rikedomar. Och det här menar jag har minnat ut i långt mer otrygga villkor för breda befolkningsskikt. Och jag tror att roten till den här högerpopulistiska eller auktoritära revolten ligger i det här. En ofta ganska våldsam social eller snarare antisocial omdaning av våra samhällen har försatt miljontals löntagare i en långt mer osäker position på arbetsmarknaden eller i socialförsäkringssystemen, samtidigt som statustänkandet och konkurrenstänkandet människor emellan accelererat snabbt i våra samhällen och gjort väldigt många människor rädda för att falla socialt. Och när man faller socialt, då är det lätt hänt att man griper tag i den här auktoritära ledstången, den högerkonservativa ledstången. Man tror att det ger någon sorts trygghet. Och det där är en fara som jag, eller den analys jag liksom i grunden gör av varför vi har fått den här enorma vågen av högerpopulism. Den kommer inte ur någon sorts psykologisk smitta, utan i sista hand har den materiella rötter helt enkelt. Och jag tror att det är så att en del av de som har känt av den här nya otryggheten in på bara kroppen har reagerat med att hata allt slags politiskt etablissemang. Vare sig det är politiker eller journalister eller ja, media överlag och så vidare. Och hela den här ödesdigra logiken, det är i alla fall mitt intryck, förefaller de flesta liberala ideologer helt enkelt inte att förstå. Och det är viktigt för mig att säga detta, för att ja, vad ska vi säga, samhällsliberalismen är nödvändig, men den liberala ideologin har, som jag ser det, sina begränsningar för att förstå vilka mekanismer som kan försätta yttrandefrihet och demokrati i fara. Men då är det ju så att jag alltid har gillat och beundrat de som jag kallar för samhällsliberaler. Det kan vara till exempel Bengt Westerberg när han reste sig ur en tv-soffa för länge sedan. Jag kommer inte ihåg när det där var. Var det 92, 91 måste det ha varit. Vid åsynen av Ian Wachtmeister och Bert Karlsson tror jag. Då försvann han ut där. Och jag minns att jag applåderade i tv-soffan. Jag satt inte i själva tv-soffan. Jag satt hemma för en gångs skull. Men jag tyckte att det var strångt gjort av Bengt Westerberg där. Jag beundrar också de medlemmar i partiet Liberalerna som har lämnat sitt parti därför att deras samveten inte uthärdar ett samarbete med ett parti som har högerextrema rötter. Jag träffar ganska många av dessa människor. Och det vet vi, det har ju krympt
det liberala partiet. Och än mer så beundrar jag den Torgny Segerstedt som med stort mod satte sina frihetliga värderingar före varje kompromiss med det egna samvetet. Alltså, samvetsliberalen är inte riktigt alltid samma sorts liberal som den renlärige marknadsliberalen. Om man tar de där företagarna som en gång protesterade mot Segerstedt och bedrev en annonsbojkott därför att de tyckte att Göteborgs Handels- och Sjöfartstidning störde affärsrelationerna. De var ett annat slags liberaler än Segerstedt helt enkelt. Och jag tror att detta samhälle skulle behöva fler av sådana liberaler, samvetsliberaler, som Torgny Segerstedt. Och med de orden så tackar jag verkligen för att jag fått utmärkelsen Frihetspennan. Tack ska ni ha. Underbart. Jag kanske skulle ta upp den här liberala frisången We Shall Overcome. Ja. Tack så mycket. Tack Göran. Det är alltid en glädje att läsa dig och höra dig, och det kändes varmt i hjärtat att få höra detta denna lite kulna novemberkväll. Nu får vi alla fundera på det Göran har pratat om och tänka vidare på hur vi ska få vårt Sverige att, ja, kanske återgå till någon sorts mer normalt läge, inte vet jag. Vi får fundera på det. Stiftelsen Torgny Segerstedts minne kommer att försöka jobba vidare. Men det är ju så med en stiftelse att en stiftelse kan ju inte ha några medlemmar. Och därför var det så att stiftelsen, liksom ur stiftelsen kom en vänförening. Vi har ordföranden i vänföreningen här och flera andra från vänföreningen. Och vi vill säga till er ikväll att ett sätt att stödja det här arbetet för de rätta liberala värderingarna, eller till och med några liksom lite andra värderingar. Men i vilket fall, det fria ordet och demokratin kan man stödja genom att bli medlem i vänföreningen. Det ligger en lista där borta som man kan skriva upp sig på. Idag är vi generösa och ni får även läsa vår senaste årsskrift. Ni får ta med er ett exemplar hem om ni vill, om ni inte redan har fått den och är medlemmar. Men vi ser alltså gärna nya medlemmar i vänföreningen. Och är det så att ni missar att skriva på listan här så finns det naturligtvis på nätet möjlighet att hitta in till den. Så att välkomna till det. Välkomna att ta med er en årsskrift som många vi nu har lyckats plocka fram. Och så återkommer jag till de här klistermärkena som finns här borta. En liten påminnelse i mörkret som man kan ha med sig på sin telefon eller någon annan bra stans. Tack för i afton. Tack för att ni kom allesammans. På det sättet avslutar vi.